tjejer. Jag vill att vi ska gå tillbaka till skolan i samma typ av kläder. Jag har gjort lite regler för oss att följa. Titta här. Första valet. En topp med en kjol. Eller en ryschad blus och legging. Eller en klänning. Vilket av valen tycker ni bäst om? Tjejer eller latte? Tack pizza! Jag är för en topp med en kjol. Jag föredrar kort. Det är väldigt bekväm på. Tjejer, jag hade valt en guldig klänning. Tjejer, ni hör ju. Barnen håller på att välja sina kläder inför skolan. Vi har inte förberett någonting. Så, tjejer. Diskuterar vi våra kläder högt bland dem? Ja, våra klädslar i skolan kommer vara de coolaste. En rutig kjol och en vit blus är ju verkligen det som gäller. Jag vill inte ha någon vit blus. Toppar med text är min favorit. Kanske det bästa är bara sportkläderna på oss. Åh, de här bannisarna pratar bara om kläder. Ja, grodorna är precis som dem. Tjejer, titta på den här snyggingen. Aha. Hej tjejer, vad pratar ni om? Hej Timur. Nej, ingenting alls. Bara kläder inför skolan. Lyssna till Mur. Vilket av valen tycker du bäst om? Topp och kjol, ryschad blus och leggings eller en klänning? Man vet vad, min vän. Du kommer aldrig att få honom. Han dejtar Diana. Jag bryr mig inte. Och vad med Dima? Vad behöver jag Dima för när en sån snygg basketspelare finns? Du, snygg i vilken outfit som helst. Tack till Mur. Ja, jag tror att Alexa precis blinkade mot Timur. Diana, gå och säg till henne. Så här kan hon inte bete sig. Ja, Diana, så här kan du inte låta det vara. Timur, såg du det? Nej, jag riktade åt andra hållet. Okej, jag ska gå och säga till henne. Att hon får inte ens kolla på min pojkvän på det sättet. Så är det så. Hej fotbollsspelarna. Kanske dags att ni slutar stirra på oss nu. Och du, vad heter du egentligen? Alexa. Så här är det, Alexa. Om du försöker blinka mot min pojkvän en gång till, så kommer de ögonen vara stängda för blinkning för evigt. Oh, wow, ett bråk. Hon sa att allt är dig alltså. Inte alls. Jag kommer fortfarande tid att begrava henne. Oh wow, du är så hård. Baby, det är så nice att du slåss för mig. Timur, kalla mig inte för baby. Jag är Diana. Diana! Tjej, jag känner mig som ett monster nu. Diana, allting är lugnt. Du kan inte vara snäll hela tiden. Om du inte tar upp det här nu så kommer det vara för sent sen. De här fotbollsspelarna driver inte i vanvett alltså. Lyssna Diana. Om du kommer efter min vän Alexa en gång till på det sättet, då får du handskas med mig. Fotbollsspelarna är helt bunnies. Varför är ni så glada för? Vi är bara bunniesarnas motståndare. Och fotbollsspelarnas beteende är inte normalt. Killa, vänta! Jag har ett erbjudande till er. Det är så tråkigt att spela tennis, hoppa hopprep. Det är bättre vi tävlar. Jag har en utmaning efter mina regler. Jag är så trött på att man alltid ska leda. Ja, jag håller med. Gigi, kanske kan vi tävla en utmaning efter mina regler. Kan vi inte leka någon lek? Typ kurra gömma eller så? Kom igen Thomas, kurra gömma är jättetråkig. Killa, låt oss tävla. Det är en riktigt svår utmaning. Gigi, berätta mer. Jag är med på allt, vilket uppdrag som helst. Så, hörni, här är utmaningen. Jag kommer ge er ledtrådar och så ska ni leta efter en gömd iPhone. Och den som hittar den får lov att ta den. Så, okay. Losers! Dags att erkänna, vem av er stal min telefon? Ja, så smart att ha borta stal Lailas kår och vill att vi ska leta efter den. Håll tyst, vi blir först och hittar den och så får vi den. Lalla, på riktigt, jag har inte rört din telefon. Du kanske har tappat den. Shh. Kanske någon stal den? Okej, hörni, allt är tydligt nu. Jag kommer inte vara med på något uppdrag, jag behöver inga problem. Gigi? Vad Gigi? Jag har inte tagit din iPhone. Faktiskt, det finns fotbollsspelare, grodor. Gå och fråga dem. Är det bara Gigi man ger sig på här? Så Laila, lussarna tog inte din iPhone. Okej, Anna, jag håller på att skaka av mig. Jag känner mig dålig nu. Okej, Laila, slappna av. Nu går vi fråga fotbollsspelarna och grodorna. Gigi stal hennes telefon. Ja, Thomas, på grund av alla de hemska grejerna hon gjort mot mig. Så, allihopa, tänk ni vara med i utmaningen? Ja! Ja! Tjejer, ser ni det här? Vad håller han på med egentligen? Kan han inte se skylten eller? Diana, låt mig ta hand om honom. Nej Timur, det behövs inte. Vi löser det på egen hand. Hej Dima. Det är något jag inte riktigt förstår. Vem tillät dig att flytta på min bil? Ser du inte skylten? Prinsessparkering. Ser ni inte prinsen som står här framför er? Lyssna på mig prinsen. Timur, det behövs inte. Jag löser det. Lyssna Dima, du förstår inte. Min bil står alltid här. Vi satt upp skylten här för att göra det tydligt. Inte vi, killarna. Mary, vi genom killarnas händer. Diana, kan inte jag förstå här nu? Min prinsessa kommer och jag vill verkligen visa henne att jag är cool. Seriöst? Din prinsessa? Vem tror du att du är? Och vem är din prinsessa? Hans prinsessa är jag. Så Dima, vart ska vi någonstans? Var du än vill, kolla var jag parkerar någonstans. Ja, prinsessparkering. Ja, du är min prinsessa. Lyssna Lauren, du är inte någon prinsessa. Sätt på dig din hjälm och spring härifrån. De gör mig galen och de gör mig så förbannad. De här fotbollsspelarna har verkligen gått för långt. Jaha, först blinkar de mot våra killar och sen parkerar på vår parkering.
tjejer, säg till mig bara så kommer jag visa den här prinsen, prinsessan och deras röda groda. Okej, Timmy, sluta. De kommer åka nu ändå. Lyssna, Dima. Bara försök att parkera en enda gång till i våran prinsessparkeringsplats. Okej, jag tar bort de sista bokstäverna så är det prinsparkeringen då. Jag har aldrig tyckt om den här Dima alltså. Han är ditt ex, du brukade kyssa honom. Knåpa, det är glömt. Det är glömt. Nu går vi och flyttar våran bil. Okej, tjejer, jag står här och håller koll och hjälper er. Ingen, ingen kommer någonsin få parkera på våran plats igen. På prinsessornas plats. Det är för mycket av allting. Mike, jag är för upptagen. Skolan är på väg att börja. Okej, vi går igenom listan. Jag måste köpa nya cheerleaderuniformer till barnen. De har ju redan sportdräkter. De här kostymerna är för tävlingar. De andra är för träning. Det är olika saker. Okej, vi kollar på sportmöbler. Så, lärare Mike. Såklart förstår jag att du är väldigt upptagen med coach Abby här nu. Men vi har tjuvar här på området. Såklart förstår vi att du bryr dig inte längre om oss. Eller om livet här i semesterhuset. Men min nya iPhone har precis blivit stulen. Tjejer, kanske borde ni ha era nya iPhones på er istället. Jag har ju sagt att värdesaker ska vara inlåsta. Lärare Mike, telefonen är för att ringa med. Inte få lägga i ett skåp. Lärare Mike, jag köpte min nya telefon igår. Och idag så har jag ingen telefon längre. Om inte du tänker leta efter den, kommer jag ringa mina föräldrar och klaga till dem. Tjejer, jag förstår verkligen inte. Kan inte lämna lärare Mike i fred för i alla fall en minut? Abby, lugna ner dig, jag går och letar. Nej Mike, sitt. Tjejerna tappar bort den, de får leta. Coach Abby, med all respekt, jag är så trött på dig. Laila! Vad? Det jag säger är fakta. Medan Coach Abby bodde i det där zombiehuset, så var det fortfarande disciplin här i semesterhuset. Ja, men det stämmer. Det var lärare Mike, Jana, Laila och allting var bra här. Och vad händer nu? Tjejer, Coach Abby och lärare Mike är i relation med varandra. Gå och leta under kuddarna eller något. Ja, och kanske någon har lagt det under er madrass. Gå och leta. Ja, under madrassen, lärare Mike. Ja, lärare Mike. Så nu bryr du dig inte om oss längre överhuvudtaget, eller hur? Men bara vänta du, lärare Mike. Skolan kommer börja igen. Så finns det inga hjälpreder som Laila eller Jana. Nu går vi härifrån. Vi går. Vi går. Åh gud, de är så dramatiska. Vi slutar, de är tonåringar. Tonåringar? De där två vuxna gnällspikarna som tappar bort sina grejer och sen går runt och gnäller över det. Jag går och letar efter telefonen ändå. Går och letar efter telefonen. Jag klarar den här listan på egen hand, Mike. Vet du vad, Mike? Du är för mjuk. Du kan inte handskas med tonåringar på det sättet. Men Abby, du kan inte skrika hela tiden heller. Ja, toppen. Nu är jag på dåligt humör. Tack så mycket, Mike. Leta, leta! Gigi, hur länge ska vi leta? 3 ledtrådar till och sen kommer någon att hitta telefonen. Hörrni, kom igen nu. Ni kan bättre. Tjejer, det är 3:e lemonad. Akta så ni inte exploderar. Det kommer vi inte. Finns det något gott att äta? Sånt typ wings eller någonting sånt? Ja, okej, okay, wings till det. Titta, basketspelarna. Vi går till gymmet. Ja, vi går på en gång. Och wingsen? Ja, jag fattar. Pizza, har du den där supergoda pizza med tryffel? Kom igen, losers. Bara 2 ledtrådar till. Ja, jag har en kvar. Ska jag värma upp den? Ja, värma upp den. Det är min favorit. Kan du hjälpa mig välja en present till baby? En till present till Diana. Så var vi här igen. Vi går till gympasalen. Jag tycker så mycket om Tibur. Och jag, Romeo. Hej, basketspelarna. Vad vill ni, fotbollsspelare? Gå härifrån. Är det här för att blinka åt mig igen? Nej, vi kommer bara få ge lemonad. Lyssna, fotbollsspelare. Sluta förfölja oss. Alexa, jag har en tjej, så du behöver inte flötta med mig. Tycker du inte om mig? Varför följer ni efter de här bunnysarna egentligen? Vad är det som är så speciellt med dem? Skojar ni eller? Tycker ni att vi behöver förklara det för er? Okej, tjejer, ni kan gå nu för vi ska träna. Åh, attans då. Här har vi oss. Vi har blivit dumpade igen. Vi är bara dumpade för nu. Så tjejer, ska vi få en födelsedagsfest idag alltså? Ja, såklart vi ska. Det är Sakats födelsedag. Det blir jättekonstigt om vi inte gick dit. Men Sakat är din pojkvän, inte min. Barry, jag har inte emot att gå heller. Jag har inte sett Sakat flera dagar. Så då klär vi upp oss. Vem ska på sig vad? Tjejer, såklart en klänning. En födelsedagsklänning. Ja tjejer, det är dags att vi förnyar vår garderob. Jag har fått de här klänningarna 100 gånger. Hej Bunnies, jag behöver prata mer om en grej. Har ni tid en minut? Hej grodor! Nej, vi har tyvärr inte tid. Vi är på väg ut därifrån. Ni är på väg till en födelsedagsfest. Vi får prata senare. Om ni vill kan ni komma hit under kvällen. Om det nu är ett seriöst samtal. Är det någon i semester ute som fyller år idag?
Inte i semesterhuset, i grannhuset. Exakt, tjejer. Idag är min pojkväns födelsedag. Så vi har inte tid att prata mer. Tjejer, kanske vi bara ska på oss en topp av varsin kjol? Det var du som ville ha klänning. Okej, bunnies. Vi som ville prata seriöst om fotbollsspelarna. Varför är en av dem redan tillsammans med Dima? Jag som försökte så länge och det gjorde inte hon. Stella, du försökte inte tillräckligt då. Grodor, har inte ni förstått det här än? De här fotbollsspelarna är såna hajar. En av dem höll på och blinkade mot Timur idag. Ja, men jag satt henne snabbt på sin plats. Jag satt henne snabbt på sin plats och sen efteråt. Jag är ett monster, jag är ett monster. Ja, Nasti, för jag är ställd typ. Bunnies, jag hör er. Så ni är irriterade med dem också. Ni kommer starta ett bråk med dem idag. Vi kommer sätta en tid för idag. Följer ni med oss eller? Grodor, förlåt men vi kan inte. Det är min kompis pojkens födelsedag. Jag har inget emot om ni vill handskas med dem åt oss. Och säga till dem att de inte kan gå runt och blinka mot andras pojkvänner. Jag har också säga till dem att de borde hålla sig borta från oss. Bunnies, jag gillar när ni tänker på samma sätt som oss. Vi ska visa de här fotbollsspelarna. Vi kommer visa dem. Lycka till till dem. Lycka till, Grodor. Varför skulle jag klä upp mig egentligen? Det är ju din sakats födelsedag. Gärna. Ja, jag sätter på mig en klänning. Tjejer, titta. Vi målar fortfarande på att köra runt med sin prinsessa. Okej, nu skyndar vi oss, annars missar vi allt. Ser ni det? Jag hittade alla ledtrådarna. Julie, göm telefonen. Rotter, vad är det som har hänt? Gigi, tror du på det där själv eller? Gigi, du vet, vi är medvetna om att det var du som stal min nya iPhone. Har du någon aning vad som väntar dig? Rotter, jag har ingen aning vad ni pratar om. Julie har en ny telefon. Hej då! Vad menar du? Jag klarade utmaningen. Bra jobbat, Julie. Du klarade utmaningen och hittade min nya iPhone. Och nu måste vi handskas med den här Gigi. Gigi är i trubbel alltså. Rotter, kränk inte Gigi! Ja, ännu har vaknat till liv. Så var det med dig, Julie. Nu har du ingen telefon. Jag gjorde mitt bästa. Och jag letade efter den så bra. De kommer inte. Det är min födelsedag och de kommer inte. De kommer. De håller nog bara på att köpa en present. Hör du, Sackat, vad har du önskat dig? Att tjejerna skulle komma. Det är dum. Ja, du skulle önska dig en present, för nu kommer de komma utan någonting. Ja, för dig kostar jag presenterna viktigast, men för oss är det att tjejerna kommer. Åh, de är verkligen sena. Förlåt, Sackat, men jag har ingen present till dig. Kostja lät mig. Och det finns ingen anledning att ge present till en gammal fling. Men nu säger vi vem du verkligen är, Kostja. Tack för alla presenter. Okej, bråka inte nu. Vi har en födelsedagspojke här och vi ska festa. Hur gammal blir du igen? 108. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så, du får göra det först va? Och sen är det jag, sen är det Kostja. Okej. Aj, mina stackars öron! Hans stackars öron. Kostja, jag kommer snart bli 117 också. Mina stackars öron kommer göra jätteont. Jag kommer rycka försiktigt. Har den här ansakat? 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 Stick och brinn, knopa du kom! Gatt som födelsedag, Sackat! Jag förstår inte riktigt varför ni inte har serverat något på bordet. Och vad kan de servera oss då? Broccoli? Gratt som födelsedag, Sackat! 108! Det är så litet, men det viktigaste är att under minderåring... Jag var rädd att ni inte skulle komma. Sop, varför står du bara där och sätter på musiken? Det kanske inte behövs. Tjejer dansar inte till sån här musik. Gärna. Killar, bara vänta en minut. Nu ska vi fira hans födelsedag på det sättet som vi gör. Sop, jag har sagt åt dig att ingen dansar till sån här musik. Vi har ingen annan! Spelar ingen roll, det viktigaste är att tjejerna kom. Så, Sackat. Nu är det dags för dig att önska någonting medan du blåser ut ljuset. Kom igen nu. Precis som när man var barn ju. Wow, det var jättestor födelsedagsfest för Sackat. Hej allihopa, glöm inte. Det här är mitt hus. Salina, chilla. Det är Sackats födelsedag idag. Låt dem ha kul. Salina, kom igen. Ställ dig upp och dansa. Det är Sackats födelsedag. Det händer bara en gång om året. Undrar om det finns något gott att äta. Så, kör igång en sång med musik nu. I won't stop. I won't stop. I won't stop. Mary, ska vi dansa? Tjejer, jag är rädd för den här zombie-killen alltså. Mary, ingenting att vara rädd för. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me.
Happy birthday to you! Nu ska jag kasta ut den. Salina, det är Sackas födelsedag. Gustav, Sackat inte min bror. Se till honom att ta sin födelsedag någon annanstans. Inte här. Tjär, jag kommer nu! Yeah. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on a flex since flex on. Neighborhood all in your eardrums. Oh, yeah. Varför hänger du med dem egentligen? Salina, jag är 12-årig och jag vill hänga. Jag kan inte vara ledsen och deppig hela tiden. Kostia, jag har en flickvän. Du behöver lyssna på mig, okej? Okay? Alltså, jag var rädd att ni inte skulle komma. Hur skulle jag inte kunna komma? Tja, jag har ingen dansa med, så jag sätter mig ner. Nej, jag sätter mig med dig. Suttar ni efter mig. Mary, varför är du så här? Gå och dansa! Nej, jag vill inte. Tack, det är nya tjejer. Nastia, nu pratar vi inte om några fotbollsspelare. Låt oss dansa, lyssna på musiken. Musiken är bra. Mary, kan vi dansa? Anna, ser du den där blicken eller? Ja, Mary, det är blicken hos någon som är kär. Toppen, så, jag kommer inte dansa med dig. Sluta följa efter mig nu. Sack att jag vill dansa med en tjej. Jappa, du är fast nu. Men ingen annan vill dansa med mig. Jag har redan fattat det, Sackas. Gör som du vill. Så allihopa, vi får gilla, prenumerera på kanalen, skicka på klockan och vänta på nästa kort avsnitt. Och nu ska vi fira Sackas födelsedag hela natten. Hej då allihopa. Viktigast är att sop inte får röra mig. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Kan ni sluta vara så högljudda? Mitt huvud är redan nu. Salina, kom nu. Jag kan gå och natta dig. Var är födelsedagsbarnet? Vi har redan tagit bort honom. Tacka! Okej, nu ska vi dra hans öron. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio.